Mottagaren sätts igång genom att hålla ner knappen på ovansidan av den tills den tänder i displayen. Mikrofonerna finns på undersidan. Håller man in knappen där och då ska det vara tills de lyser med fast sken på det här sättet i blått. Den ena innebär att det finns batteri. Den andra innebär att den är kopplad till själva mottagaren. Och när vi pratar så kan man också se att mottagaren får signal på det här sättet. Jag har nu kopplat in mottagaren till min iPhone. Och jag har en kontakt av den äldre sorten, en iPhone Lightning-kontakt. Och det ingår ju i paketet där. Och det första jag behöver göra är ju att hitta stör ej-funktionen. Om jag swipar här uppe vid batteriet längst upp till höger. Och sen, det kan se lite olika ut på var just du har den funktionen någonstans. Jag har min här. Och då har jag stör ej-läget högst upp här. Och då kan det vara smart att välja tills jag lämnar den här platsen. För då, om du är någonstans och intervjuar. Och när du väl lämnar den platsen så övergår telefonen till det föregående läget. Det kan ju vara smart. Sen behöver jag också en röstinspelare. Jag har röstmemon här. Du kanske har en annan app som spelar in röst. Du kan hitta i appbutiken annars. Jag klickar på den och det enda jag behöver göra är egentligen att trycka igång inspelningen. I den här appen så blir ljudvågornas höjd lite lägre än vad som normalt brukar vara brukligt, det jag ser i appen. Men det innebär inte att det blir en försämring av ljudet. Det är bara precis som den visar här. Så, när jag är färdig med inspelningen så trycker jag stopp. Och om jag vill så kan jag byta namn på den. Vi skriver någonting här. Så. Och sen så klickar jag eller trycker jag på de tre prickarna här och delar enklast till OneDrive. Och för dig som inte har gjort detta innan, delat någonting till OneDrive, så kan det komma upp flera saker. Att du dels måste tillåta OneDrive att hitta och använda filer på din mobil. Och dels så behöver du då logga in med ditt arbetskonto på OneDrive för att du ska kunna nå det den vägen. Anledningen till att jag föredrar OneDrive är ju för att de här filerna blir oftast väldigt stora så att de inte går att maila. Här har jag redan en mapp för inspelningar och då klickar jag ladda upp här. Så, det gick ju väldigt snabbt. Det är ju för att jag bara hade några sekunders inspelning. Att ladda upp en timmes intervju kan ta betydligt längre tid, såklart. En sista grej. Hur ska du vara säker på, eller hyfsat säker på, att din inspelning kommer att bli bra? Jo, då har jag bara en sak att säga. Testa hela förloppet själv först. Koppla in, spela in hemma vid köksbordet och se till så att du kan nå den filen på det sätt som du behöver. Då kommer du lyckas.